Hur ser framtiden ut i Skultuna? Världen förändrar sig ständigt. Ibland är förändringarna stora och märks i hela världen. Ibland är de små och märks knappt alls. Allt som händer runt omkring påverkar vår framtid i Skultuna. Våra funderingar och framtiden rör stora och små frågor. Vi har valt att fokusera på två perspektiv. Klimatet respektive vi och dem. Hur påverkar perspektiven Skultunas framtid och vilken är din roll? Vad händer om vi till exempel glidit isär men lyckats hantera klimatkrisen? Är alla på Vallonvägen flitiga och miljövänliga återvinnare men har blivit folkilskna bakom inhägnade tomter med kameraövervakning? Kan Kvarnbackavallen bli privat odlingsmark eftersom eldsjälarna slocknat och fotbollsföreningen tagit timeout? I en annan tänkbar framtid samarbetar vi med varandra men har inte lyckats hantera klimatkrisen. Är husen på Folievägen borta för att ge plats åt skyddsutrymmen när stormen drar in och elen slagits ut? Håller föreningslivet kurser i köttodling eller i svenska för klimatflyktingar? Framtiden kan ju också innebära att vi tillsammans värnar om klimatet och gemenskapen. Hur ser vår tillvaro ut då? Är trafikljusen i Skultuna släckta nu när alla tänker grönt och låter bilen stå? Har vi gemensamma platser för att leva och jobba? Samsas vi kring spisen och fjärrkontrollen mellan generationer och kulturer? Tänk om framtiden blir tvärtom. Vi har misslyckats med att hantera klimatkrisen och glidit ifrån varandra. Påminner Skultuna om en spökstad där allt är dammigt, torrt och varmt? Fokuserar vi på att klara oss själva istället för att tänka på varandra? Vad tänker du kring framtiden i Skultuna och vad blir din roll i utvecklingen?